Berglund är det som vill ha fram i ledningen. Lucka ner till Claesson på andra platsen. Olander kommer på insidan med attacken nu. Ja, vilken stor Olander. Olander kastar sig upp i båterna. Han har ingen annan att hålla något av båten i den här läget. Snabba högerkurvan innan målkursen. Berglund rycker ifrån där fram i ledningen. Vi måttar mot Olander. Fördel fortfarande för Berglund. Eftersom Olander inte hade det optimala första varvet och Johan. Ja, visst är det så. Claesson då på andra platsen. Olsson på tredje platsen. Olander är det som vi har på fjärde platsen. Samtidigt som Olander har gjort ruskigt på andra varv här. Han måste ha verkligen gjort för luckan ner till Berglund är jättestor också. Jag tror inte vi har haft någon riktigt bra kanonbild utan att man ska skriva upp någon eller? Nej. Avstånd med Claesson och Olander, vad säger du om det då? Ja du, det kommer att vara riktigt, riktigt jämnt skägg där också. Kanske att Claesson kan ha fördelen att gå emot en kvalvinst här i den här tredje kvalomgången. Ja, jag tror faktiskt att Olander, han har också över det här varvet. Han kommer att få svara efter en minut när Claesson är ute och tar sig upp. Nu kommer Olander fram på insidan, men vi får hoppas att han är uppe för den här kvalvinsten. Ja, Olander, han har varit för Det är Micke Olander som tar det. 2.31.67, Simon Claesson 2.31.70. Ja, miss, det var lite miss av precis i utgången, men han klarar att ta hit sig i alla fall. Per Berglund kommer in på 2.35.09 och Christian Olsson 2.35.63. Micke Olander tar hem hit sig i 2.31.67. Rusket jämt Johan, 300 delar mot Simon Claessons.